Hej på er och välkomna till en för mig efterlängtad video som jag har velat göra nu ett tag. Och det är ju julpyntvideon. Alltså, nu när jag börjar spela in det här så är det 11 december och vi har inget julpynt än. Alltså det är faktiskt oacceptabelt. Men till mitt försvar så hade jag ett paket som inte hade kommit. Med lite kuddfodral och grejer. Som nu äntligen har kommit. Så nu kan jag julpynta och så filmar jag det för er. Så vi ska börja ikväll och sen så gör jag klart imorgon. Och så får ni se slutresultatet med fint ljus och allting liksom. För nu är det ju mörkt ute här. Vi har varit i förrådet och plockat upp grejer. Vi har ju också varit och handlat. Det kunde ni se i en tidigare video när vi åkte runt och köpte julpynt. Planen är att vi ska sätta upp lite ljusstakar nu. Vi ska fixa våran minigran. Vi har inte plats med en stor gran i den här lägenheten. Så att vi har köpt en pojkgran till katterna. En liten gran. Söt. Så det ska vi fixa. Ja, och sen så tänker jag imorgon kanske att jag gör lite små plock med såna här små grejer och sätter upp. Här har jag tagit fram lite ljusstakar som vi ska sätta upp. Carl, han var så ivrig förut. Så att han tog upp den här. Den har vi aldrig haft uppe innan. Och den står där borta på... Vad heter det? Vår tebänk. Jag ska hämta den. Det är den här. Alltså, ser ni vad söt? Så den här är en 5 timmar timer. Så går den igång samma tid imorgon. Men sen så har jag också plockat upp våra såna här julstjärnor. Så det blir bra för Carl i ledig idag och jobbar imorgon. Så att därför börjar vi med det här ikväll. Så att jag kan få lite hjälp att hänga upp det. Åh, min lilla nötknäppare. Kolla, den här köpte jag ju förra året tror jag. Hittade du din jultröja? Du kan ta den. Ja! Fast det stod katt där på den här. Ja, det är sant. Den här fick han av mig, var det förra året? Ja, det måste det ha varit. Och så är det Alfons och Kasper. Ja, men det är jättekul. Vänta, jag byter om så ska vi visa våra jultröjor. Visa din tröja. Vad söta vi är. Bajen! Jag är tydligen cat dad. Idag. Okej, okay, så vi ska börja med den här. Så hon ska upp i det fönstret. Tack så fin! Alfons, vad gör vi för något? Kom här. Nu är det jul igen. Nu är det jul igen. Julmorgon. Ja. Nu är det jul igen. Ja, nu är det jul igen. Julmorgon. Det är påska. Så. Ett. Och tre! Kolla! Visst blir det fint, Alfons? Då får vi bättre också med våra sängar. Jonsson! Åh, mysigt. Jag tänker att vi ska byta lite kuddfodral. Jag har ju, sen förra året så vet jag att jag vill ha den. Sen har jag ju den här också. Men den tror jag kanske vi skippar. För att jag vill inte byta alla så att de blir liksom beige. Utan bara några. Och sen så har jag kvar lite färg också. Sen har jag ju de nya som jag köpte på Amazon. Den här vill jag jättegärna ha. Och den här. Så det tänker jag. Så jag tänker att jag tar någon av de fula kuddarna. Och byter. Här har jag liksom en gammal brun. Kolla vad fint! Det var ju fint. Kolla med ljuden. Nu ska vi sätta upp den här. Alltså innan har jag haft att den går längs den här. Med Carls fina Star Wars Lego. Man blir inramade nu. Det handlar om att kompromissa ett förhållande, vet ni? Star Wars. Vad snyggt. Det är antingen det eller liksom ta längs bara runt här. För så gjorde jag att jag snurrade den runt förra året. Runt? Den ena störet. Ja, det ser lite konstigt ut så här. Man hade kanske velat ha det liksom att det gick åt båda sidorna om man ska ha det så. Ja, men det blir bättre. Ja, låt oss öppna. Öppna. Mm.
Har du fått en gran, Alfons? Nej, vilken söt! Så ska man... Oj! De har fyllat också. Det är delen. Jaha, då ska man ju typ veckla ner dem här lite. Ja, vi ska börja ut det där innersta. Så du får ut hela. Stoppa in den här. Mm. Det var ju faktiskt fin. Ja, men jag tror inte den ska vara. Nej, men då får vi ta bort den och så ställer vi den där på marken. Var den rolig, Alfons? Va? Och den var rolig, tyckte Kasper. Det första bekymret har redan tillkommit. Han håller på att klösa på den. Det. Ja, hur var det med pojkgran, Carl? Inte kloa på dig. Ja, det är faktiskt bra. Ja, men det blev faktiskt bra. Lite så. Sen har vi lite julkulor också. Som vi ska sätta upp. Pojkar, ni får bete er när det kommer till julkulor. Men de här var väldigt bra för att de var liksom rätt små. Den där som hänger där, den är ny. Oj. Så länge höll det. Kasper, sluta tugga på allt. Han gjorde hål i den. Du får sätta så som de stod där. Typ den där kommer aldrig hänga kvar där. Den andra var mitt i ansiktet. Vi får se om vi har någon katt som hänger i granen sen. I hear the jingle bells, people singing about love. Det kan ta vara den där. Vad tråkigt att vi inte har. I mina tavlor så finns det julmotiv som vi kan ta fram. Och de här ska sitta i den här vasen. Nu ska vi byta sängkläder till detta fina från Hemtex. Alltså det är så mjukt. Nu är det ju... Nej. Sen har vi en padda här också. Här är en svivel. Hej. Ska vi chilla där nu eller? Bortsett från grabbarna så har vi här sängkläderna. Och sen så då när man, det går inte att bädda så fint här nu när de är här. Och så viker man över så är det så. Blir det godkänt, Alfons? Var det mjuk? Var det mjuk och god? Jag har ett sånt här LED-ljus. Kolla, som ser ut som en så här snölagd gran. Som jag tänker att jag ska ha här på tv-bänken. Är ni redo? Kolla! En liten julgran. Tada! Okej, ni ska byta ut den. Så då tänker jag ska byta ut den. Här till med ett halloweenljus. Och så ska vi ha den här. Och sen så har jag köpt lite nya batterier. Så det ska vi fixa med imorgon och byta ut alla mina såna små. Och sen tänker jag att jag ska byta denna. Denna gröna med ett sånt här. LED-ljus. Så. Och sista vi gör idag, innan jag ska till stallet så. Sätt upp den här. Den här tänker jag att vi kan ha i badrumsfönstret ju. Eftersom att vi inte har någon annan lampa som ljusstake där liksom. Och nej, vi har inget tillräckligt med batterier. Det är AAA. Du hade ju glömt den finaste julkulan. Den ska vi sätta i. Jag hade inte tillräckligt mycket batterier så det får jag fixa med imorgon. Men vi ska ju sätta upp den här som jag köpte på Amazon. Det står, our first Christmas as Mr. and Mrs. Den ska hänga här som pricken över i't.
Nu har Karl fixat den nya ljusslingan där ute. Så vi ska tända den. Titta där. Ja. Oj! Vad fint! Ser du? Va? Ja, visst blev det fint? Jättefint! Nu är det en ny dag, det är dagen efter och jag är redo att fortsätta att julpynta. Och redan, alltså det börjar bli så fint med alla, alltså det blev en sån känsla bara med alltså ljusstakarna och julstjärnorna. Och vi bara satt här och liksom mös och sen var jag iväg i stallet också så jag hann inte fortsätta. Men jag ska börja med att visa er badrummet, för där jag kunde inte låta bli, för innan stället så gick jag och köpte lite batterier för att jag ville så gärna tända den julgranslyktan, och så fixade jag lite i badrummet, men jag är inte klar i badrummet, men jag ska visa det som har hänt hittills. Så här ser det ut so far. Så här har vi då den som lyser. Jag har tagit fram mitt Bath & Body Works Twisted Peppermint ljus. Och sen detta har varit här sen innan. Och alltså det var så mysigt efter stallet när jag duschade. Så hade jag så här släckt ner här. Jag hade tänt julgranen. Hade tänt ljuset. För här är det typ det enda stället vi kan tända ljus. I med katterna. Och alltså det bara luktade polkagris i hela badrummet. Wow. Alltså jag älskar de ljusen. Och jag saknar att jag inte kan tända dem överallt. Men här kan jag det. Så det var verkligen jättemysigt. Men vi är ju som sagt inte klara. Vi ska ha handdukar. Jag har lite små dekorationer som jag ska placera ut. Så det ska vi göra. Men gud, jag har ju glömt den här. Detta kuddfodralet. Det måste vi ju ha. Alltså ser ni på det här? Det här köpte jag på Amazon också. Åh, vi måste ju ha den i soffan också. Hallå. How could I forget? Nu har jag liksom inte bäddat fint här och puffat upp kuddarna. Men det känns spontant som att den ska bort. För att det är lite så ljust, rosa, lite blått och så. Så det är nog den som är offret. Ja, nu är det ju verkligen rosa ludd överallt. Men alltså, kolla vad fin den här kudden är. Det är klart vi skulle ha den också. Alltså detta blir... så himla fint. I love it. Sen ska vi se här. Jag har ju lite små dekorationer. Vi har ju de här två söta. Denna nötknäpparen. Denna. Sen har jag en sån här kotte. Här är det två ljus. Ja, ah, men det är den här ju. Från H&M. Den här köpte Ophelia. Och den luktade verkligen i hela hennes kök och det. En av mina bästa tipsade nämligen om den här. Så då köpte Ophelia den. Och jag hade visst den. Så den måste jag ju ha någonstans. Så jag kan tända. Jag har en ljuslykta i köket. Här. För den når inte katterna heller. Och här har jag ett sånt här doftljus i. Så då ska jag faktiskt lägga i den här. Så typ när jag lagar mat och så kan jag tända den. Nu så tänker jag att vi ska ta sätta i massa batterier i mina såna här små LED-ljus. Så där hörni, jag tror faktiskt att jag är klar nu och det har blivit så mysigt och fint här. Och alltså det här, det kommer få stanna långt in till januari. För som Taylor said, we can leave the Christmas lights up until January. Innan ni får se resultatet, jag filmar med mobilen för jag sitter och redigerar. Alltså jag glömde ju ställa upp typ det viktigaste av allt, mina pepparkakshus. Ni ska få se. Vi har den här söta och... thank you.
den här. Ska jag ha de här vid fönstret kanske? Blir det fint, Kasper? Godkänt. Är det godkänt? Vad har du där? Är det godkänt? Men nu så ska ni helt enkelt få en overview och ett slutresultat på min lilla julstuga, eller om man ska säga. Tusen tack hörni för att ni kollade på den här videon. Jag hoppas verkligen att ni kom in lite i the Christmas spirits med mig. Det har tagit lite tid för mig i år, men nu är de verkligen här. Ta supergärna och tryck en tummen upp om ni tyckte om den här videon. Kommentera, har ni julpyntat? När brukar ni pynta hemma? För det skiljer sig väldigt mycket från familj till familj. Vissa pyntar ju liksom 23 december. Tusen tack, hoppas ni tyckte om och kollade på den här videon. Så får ni ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå! Angels we have heard on high, sweetly singing o'er the plain, and the mountains in reply, echoing their joyous strain. Gloria in excelsis Deo. Gloria in excelsis Deo. Come to Bethlehem.